Det är dags att ta upp den första paneldeltagaren som kommer få 5-7 minuter så där och ge sin bild av det här, hur vi kan ställa om samhället vad gäller maten och hur evenemangsbranschen kan bidra. Och att ställa om matsystemet är vår tids viktigaste fråga, har hon sagt. Olga Grönvall Lund är grundare av Reformaten, att reformera maten. En ideell förening som vill lyfta upp och påskynda debatten om omställningen av matsystemet. Och hon brinner för att göra en forskningsbaserad omställning av matsystemet som dessutom är attraktiv, god och rolig. Och så gillar hon mackor. Välkommen upp, Olga Grönvall Lund. Hej. Ta den. Okej, så. Stort tack för att jag får vara här. Jättekul att få vara med om en sån här tillställning. Och ja, Reformaten, vi är en partipolitiskt och religiöst obunden förening som verkar för att påskynda den här forskningsbaserade omställningen av matsystemet. Och som sagt, så tar vi ett helhetsperspektiv på frågan och kollar på från produktion till konsumtion och lite extra fokus på den sociala och ekologiska aspekterna, men självklart de ekonomiska också. Och när man kollar på maten så påverkar ju maten inte bara klimatet i form av växthusgasutsläpp, utan det påverkar också vår miljö. Så hur vi använder vår mark, hur vi använder vårt vatten och hur våra landskap ser ut. Men det är också frågor som berör rättvisefrågor innanför och utanför landets gränser. Och sen så kommer vi in på folkhälsan, som också är en fråga som är starkt relaterad till maten. Och idag är det ju tyvärr så att 52% av Sveriges befolkning är överviktiga. Och det är inte fat shaming jag pratar om nu, utan det är att det här leder till onödigt lidande. Och övervikt leder också till livsstilsrelaterade sjukdomar. Och vi lever i ett land där alla älskar pengar. Och det här kostar ju faktiskt samhället 70 miljarder per år. Vilket är dubbelt så mycket än cancervården. Så jag tog bara en liten side note där, för det är också hållbarhet. Och i alla fall, maten. Vi är i en del av ett stort globalt matsystem. Vi importerar hälften av vår mat. Så det vi äter här påverkar någon annanstans. Så när vi pratar om maten så måste vi ta det här helhetsperspektivet och inte bara kolla på hur det påverkar själva klimatet. För om alla börjar käka oekologiska avokado ifrån Mexiko där man inte har grundvatten kvar och dealerserna dealar avokado istället för kokain, då kommer vi ha stora problem. Så det gäller att kolla på helhetsperspektivet när vi pratar om maten. Sen så är matfrågan det är en fråga som är på en global nivå, den är på en europeisk nivå, det är på en nationell nivå, det är på en regional nivå och en lokal nivå. Så det är jädrigt komplext, alltså det är inte en enkel fråga att hantera. Men bara för att någonting är svårt och komplext så betyder det ju inte att vi inte ska prata om det. Och i Reformaten, då pratar vi inte om de perfekta konsumenterna utan mer om de aktiva medborgarna. För idag lever vi i ett matsystem där det är jävligt svårt att äta rätt. Det måste vara lätt att äta rätt och lätt att producera rätt. Och det är det inte idag. Och förut hade den här frågan om så här, hur ska vi förändra världen? Bara en sak som att rikta om jordbruksstödet, dels på en global nivå men också på en nationell nivå, skulle göra jävligt stor skillnad. För idag går, om man kollar på en global nivå, då går det 540 miljarder US dollar i jordbruksstöd. Och om vi inte gör någonting åt det, verkar det stiga till 1,8 trillion dollar, US dollar. Alltså förstår ni hur mycket pengar det är som går åt till verksamheter som inte genererar friska ekosystem och friska jordar. Men så i den här frågan, något som jag brukar prata mycket om är mitt nya favoritämne som heter matkronan. Och det är så att när du går till en mataffär så måste vi kolla på systemet bakom och se hur mycket av pengarna faktiskt går till bonden versus industrin versus handeln. Och idag är det ju så att 9% av pengarna går till bonden, 34% till handeln, alltså våra hyllor, och endast 26% till industrin. Så hur ska våra bönder som har typ den viktigaste uppgiften att förvalta våra landskap på ett sätt som genererar friska jordar och friska ekosystem kunna göra det med så små medel? Jag är jävligt förbannad på de här super bad markets, kan jag säga. Så vi måste prata mer om de delarna. Så här, hur fungerar strukturerna bakom och hur kan vi förändra det? För utan medel till de som faktiskt förvaltar jorden och sånt, hur ska de kunna göra det här?
Och jag har varit väldigt förbannad på de här ministrarna som sitter vid makten och sånt. Men helt ärligt så tror jag inte att de vet. Jag tror inte att de är utbildade om de här frågorna. Jag tror inte vår landsbyggnadsminister är det. Jag tror inte att vår klimatminister är det. För då hade man aldrig fattat de här besluten man gör. För idag är det så här att man kollar på de kortsiktiga vinsterna istället för de långsiktiga kostnaderna. Och det är helt fel. Det är så puckat. Och det är inte beslut som man tar med hjärnan och hjärtat. Så här måste vi fatta mer beslut som medmänniskor istället för bara din roll. Och sen så här, jag tror fan inte på det politiska systemet heller. För alla bara vill bara bli omvalda om 4 år. Så då vill man inte göra kortsiktiga beslut. Så ja, matsystemet, det är väldigt mycket att vi måste zooma upp och kolla på komplexiteten och vara ödmjuka. Och vi i det här landet, vi är sjukt privilegierade. Alltså det är på en nivå som man inte ens kan tänka sig. Och då måste vi använda det privilegiumet vi har. Att liksom så här, vi kan prata, vi kan kontakta företag, vi kan kontakta politiker. Alltså jag har 7,5 högskolepoäng och startade reformaten för 2 år sedan. Och redan nu sitter vi med i remissinstanser, ger inspel på regeringsuppdrag och så vidare. Och vi är en rörelse som har ett nätverk, kanske är 70 personer engagerade ideellt och folk skriver ofta. Och vi har precis fått finansiering för att anställa fler och sånt. Så det går att göra skillnad och alla har en roll att spela i den här omställningen oberoende vem du är. Så det är liksom bara att köra och förändra. Och det är ju väldigt, alltså matfrågan itself, så här, mat är fantastiskt. Jag börjar med maten för att jag älskar livet och firar livet. Det bästa jag vet är att sitta med människor jag älskar runt ett bord med fantastiska råvaror och bara njuta. Och om de stunderna kan leda till att det genererar vackra landskap och faktiskt motverkar den här klimatkrisen vi är inne i. Hur fan kommer det sig att vi inte firar livet mer med de här råvarorna och förändrar det? Det kan jag liksom inte förstå. Ja, hörs. Vilken energi. Underbart. Och du bara liksom... Som en forskare bara öste ur en massa siffror. Jag hann inte ens skriva ner allting. Men det var bra siffror. Och jag tänkte på det du sa, hur mycket som faktiskt bönderna får. Det där var svenska siffror förstås. Ja. Om vi tittar internationellt, globalt, så finns det många lantbrukare som får ännu mindre del av den här kakan. Ja, det är helt viktigt. Jag förstår liksom inte vem som har kommit på det där systemet och hur det får fortlöpa. Ja, men det är ju också det här oligopolet vi har i Sverige. Vi har 3 stora handlare som har 90% av marknaden. ICA har strax över 50%, så har vi Coop och sen har vi Axfood. Så liksom de 3 spelare kallar in deras styrelseaktieägare och sen bara snacka skiten ur dem och sen så får vi förändra det lite. Var kommer det här engagemanget ifrån? Hur kom det så att du började engagera de här frågorna? Nej, och var kommer mackorna in? Du gillar mackor, min bästa vän är här som jag startar Mackish med. Vår slogan är once you go Mackish you never go backish. Vänta. Mackish, vadå? Vad är det? Nej, men vi flyttade till Berlin 2012, jag och Kegen, för Sverige var så himla tråkigt. Och där så prioriterade vi att inte jobba och det enda vi hade råd att käka var mackor. Och med mackorna var vi kreativa och så startade vi en Facebookgrupp där folk la upp bilder på mackor. Det här var bara som ett skämt. Men så fattade vi att vi hade hittat ett kommunikationsverktyg, för det spelar ingen roll hur fattig eller rik du än är, vilken kultur du än kommer ifrån eller om du är en bra eller dålig kock. Alla kan relatera till bröd med toppings. Så vi använde det som ett kommunikationsverktyg så folk från olika delar av samhället och världen började prata med varandra. Och sen så började vi göra en massa olika saker runt det och lite, massa olika saker. Men visst var det så att ni ville hålla hög kvalitet på de här mackorna också? De som beställde de här mackorna sa, men vi har inte råd med det här. Ja, men det kostar så här. Ja. Om det ska vara bra för din hälsa och för planeten, vad kommer det kosta? Ja, men det var här också jag förstod problematiken med matsystemet från en företagets perspektiv. Att idag är det i princip omöjligt att få tag på råvaror som kommer från regenerativa gårdar. Och du vill laga allting från grunden, det tar lång tid. Men vi lever i ett samhälle där ingen vill betala för maten. Och det tycker jag är jävligt sjukt. För jag vill bara säga en sak. Att mat idag är inte dyrt om du har råd att köpa onödiga saker. Så om du har råd att gå runt och shoppa och resa och bla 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 bla, då är det bara en prioritetsfråga varför inte du väljer den dyrare ekologiska bla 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 bla. Så, men idag vill ju folk spara så himla mycket pengar för jag vet inte vilken framtid. Och då tycker jag istället att du ska så här fundera lite på att så här använda de pengarna nu och se till att premiera folk som verkligen jobbar med jorden och ekosystemen och sånt. Men där har vi verkligen, jag har ju sett matsystemets problematik från företagets perspektiv, en matinspiratör. Alltså nu är en matinspiratör, det är ingen liten regenerativ bonde som kommer komma till dig och bara vill du ha 500 000 för att spela in den här filmen? Utan det blir ju de här stora företagen där de som inte är lika bra för
hälsan och klimatet som kommer och köper upp dem. Så ja, då får man ett brett perspektiv om vad som behövs göras. Toppen. Tack Olga igen. En applåd igen. Och så får du sitta ner och så ska vi ta upp nästa paneldeltagare. Och får vi fundera lite grann på hur vi kommer runt det här sen och hur vi löser de här problemen. Bra, tack. Okej. Vår nästa talare och paneldeltagare, han blev vegetarian år 2006. Vi ska se om det här stämmer sen när han kommer upp. Och 2011 började han med vegobloggen Jävligt gott. Med åren har hans engagemang för vegetarisk mat mynnat ut i tv-program och 5 kokböcker och olika företagssamarbeten och ett Instagram-konto med 111 000 följare. Det kanske är mer nu. Det kan vara någon vecka gamla siffror här. Gustav är dessutom delägare i en restaurang och utbildningskonceptet Eat Green Academy. Och så råkar jag veta att han spelar samma dataspel som min ena son. Välkommen upp, Gustav Johansson, a.k.a. Jävligt gott. Du får mikrofonen vandra vidare. Du får 5-7 minuter också och köra tack. Hårt. Tack så mycket. Varsågod. Yes, ja, grymt. Vad kul. Ja, det stämde. Vad är det för spel han spelar? LOL. League of Legends? Ja. Okej, det är jag väldigt dålig på. Jag spelar mer StarCraft. Ja, jag spelar okay. Gamers Unite, det är allt jag vill säga. Nej, men jättekul att vara här. Alltså, det är så här att följa alla dessa powerhouse-brudar känns lite skrämmande. Det var en... Men jag ska försöka göra mitt bästa. Men i grund och botten, jag heter Gustav. Jag driver Jävligt gott, har gjort det sedan 2011. Ni hörde. Och jag brinner för att göra det lätt att göra rätt. I grund och botten. Jag blev själv vegetarian när jag var 19, 2006 där. Jag hade haft ett slitigt år, sista året på gymnasiet, börjat dricka alkohol, fått körkort, börjat liksom köra till Burger King på lunchrasterna. Levde väldigt ohälsosamt, det var inte så mycket folkhälsa på mig. Så jag kände att jag var tvungen att försöka ta tag i mig själv och tänkte, vad är det absolut svåraste jag kan föreställa mig utifrån det jag var? En helt vanlig snubbe uppvuxen i Borlänge, älskade hamburgare, pizza och farsans husmanskost. Vad är det svåraste jag kan tänka mig så att det skulle vara bra? Jo, att försöka äta växtbaserat vegetariskt i ett halvår. Tänkte det är som att klättra upp för fucking Mount Everest. Jag kommer aldrig palla. Men om jag gör det så har jag bevisat att jag inte är en liten lort. Jag har gjort något svårt och utmanande. Så jag körde. Tog det här året när alla mina polare skulle flytta till Linköping, Uppsala för att bli forskare och läkare. Och jag gick natur så det skulle de bli. Och sen är hemma. Men det som jag inte var beredd på var att efter ett tag så var det som att någonting klickade i huvudet på mig. För att, och i efterhand har jag beskrivit det som att jag själv ramlade ut ur köttnormen. Det är ju inte så jag tänkte på det just då, men det var det som i stort sett hände. Och köttnormen är väldigt intressant och någonting som vi verkligen behöver liksom bli mer medvetna om. För den säger i stort sett, ni vet, normer är ju liksom, hela grejen med norm är att det är någonting som är normalt. Och för de flesta av oss som ingår i den normen så är det ingenting vi tänker på. Men jag brukar jämföra, så till exempel här, vi är ju ganska obviously allesammans en del av klädnormen. Jag ser inga nudister här. Men det är ju inte en självklarhet. Jag skulle kunna kommit hit helt näck. Det hade varit lite jobbigt för jag hade stuckit ut väldigt mycket. Verkligen utanför normen. Men det finns ju folk som gör det. Det är ingen självklarhet. Bara i den här konstellationen är en självklarhet. Och köttnormen är i stort sett idén om att mat är kött och kött är mat. Och det är helt normalt. Så är det. Liksom. Men det som hände mig under den perioden var att jag sa att okej, men nu är inte kött mat för mig. Och vad var det då? Ja, men då är det ju någonting annat. Om kött är inte mat, vad är det då? Det kan vara liksom, ja, likdelar från djur som vi har sågat isär. Och det där är inte revbensspjäll, det är liksom en tusågad bröstkorg. Och det där är inte en hamburgare, det där är en biceps som någon har stoppat ner i en köttkvarn. Och det var lite weird och lite äckligt. Så jag kände ganska starkt när jag var klar med det här. Att jag kände att jag klarar mig bra utan kött. Men... Så kom efter liksom det här halvåret av diet så kom ju verkligheten tillbaka. Och jag var sugen på all den mat som jag hade vuxit upp med. Hamburgare, husmanskost, pizza, vanligt jävla käk. Jag var ju 20 bast, uppvuxen i Borlänge, det var allt jag kände till. Och sen hade jag gått och liksom krånglat till det för mig själv på det här sättet. Genom att gå och bli äcklad av kött. Och mina kompisar, de var så här. Hur fan tror du att det här ska funka då, Gustav? Jag är ju dum i huvudet. Kommer jag aldrig kunna äta någonting gott någonsin igen? Överhuvudtaget. Jag bara, ja, fan, det har du ju rätt i. Och det var där som Jävligt gott i stort sett föddes. För jag insåg att om jag inte hittar ett sätt att behålla den matkultur som jag tillhör.
att äta den maten jag älskar, då kommer jag inte förbli. Jag kommer inte palla att hålla den här liksom nya hållbara grejen. Liksom. Det var skitsvårt att äta hållbart. Punkt. Men jag var så här, okej, okay, var ändå ganska liksom hard. Jag kände så här, okay, jag måste försöka ge det här en chans. Så jag började experimentera. Kan man liksom göra en brun hamburgare själv på något sätt som inte innehåller kött? Så jag började blanda liksom cornfärs och ströbröd och ägg. Och det blev, ja, det höll ihop och det var brunt. Men det var skitäckligt. Föreställ er själva. Smakar inte gott. Så jag började experimentera vidare med det. Och steg för steg för steg så hittade jag olika sätt att liksom göra den här maten godare och bättre på. Men det jag verkligen insåg där, och som egentligen har blivit det som jag jobbar med idag, det var just där vikten utav matkultur, vikten utav identitet, vikten utav att förstå vad det är vi egentligen bråkar med när vi ber folk fatta hållbarare beslut. Vi säger, alltså det är därför liksom aktivisterna behövs. Men aktivisten, det är personen som står där. Hörru, du måste göra det här. Jag brukar ta som en liknelse. Har ni sett, känner ni till Yosemite Park? Jättevacker liksom, naturskyddsområde i USA. Och det finns ett berg där som heter El Capitan. Känner ni till El Capitan? Det är alltså verkligen en jättehög, 1,3 kilometer hög, rak klippa. Det är, liksom, det är som liksom någon har tagit en kniv och skurit isär berget, knuffat isär dem och sen är det platt. Och problemet med aktivister i relation till vanliga människor är att vanliga människor de bor i den här gröna, vanliga människor, bor i den här gröna lummiga dalen på botten av den här klippan. Och så kommer Greta Thunberg, eller Olga, och säger, eller jag, och säger, hörru du, ditt liv i den här gröna dalen håller just nu på att förpesta den här andra dalen på andra sidan berget som du inte ser. Och just därför så måste vi nu upp på den här klippan. Upp för klippan. Där ska vi bo istället. Och folk är så här. Det går ju inte. Jo, vet du vad? Det finns en jävel som har klättrat upp för den här klippan. Det finns en dokumentär om honom. Utan utrustning. Han tog sig upp till berget. Det går. Suck it up and do it. Och de flesta är så här. Nej, det går inte. Jag kan inte klättra i berg. Jag har inget intresse av att klättra i berg. Jag mår jävligt bra här. Jag ser inte vad som händer där. Jag kan ganska lätt, liksom, och det som händer då, det är kognitiv dissonans. Ni känner till det allesammans. Och det är en idé om att om du har två stycken sanna idéer i ditt huvud samtidigt så pallar hjärnan inte med det. Och måste helt enkelt bli av med en av dem. Rimligtvis den som inte är verklig för dem. Det vill säga inte deras existerande liv utan det jobbiga intrycket som kom. Och det kan man göra på massvis med så många sätt. Men ett vanligt sätt det är ju att diskvalificera budsändaren. Ja, men Greta är bara en liten skitunge. Henne behöver vi inte lyssna på. Och sen så plötsligt behöver vi inte lyssna på det Greta säger. Men det är för att du ställer folk mellan hammare och stödet. Deras vanliga liv och det här väldigt svåra förändringen. Måste sluta flyg. Sluta köpa kläder. Sluta käka kött. Sluta göra det här. Sluta göra det där. Och så plötsligt så är det så här, men jag ska hämta barnen på dagis. Jag måste betala räkningarna. Och vad fan ska jag käka? Jag kan inte det här. Så det vi måste göra. Det är så här, vi måste vara medvetna om att vi tvingar folk upp för ett jävligt högt, jävligt brant berg. Och de flesta kan inte klättra i berg. Så då har vi två saker att göra. Antingen så accepterar vi det och försöker liksom stå där med piskan och driva upp dem för bergen. Eller så ställer vi oss och börjar vi slipa ner det här jävla berget. Vi måste göra det lätt att göra rätt. För i grund och botten är det, vi kan skälla hur mycket vi vill på våra politiker. Men politiker, de gör det de kan bli inröstade för. Väldigt enkelt. Och för att få politikerna med oss måste vi bilda opinion. Och för att kunna få opinion så måste vi se till att folk faktiskt upplever att de kan göra det som de borde göra. Och för att få folk att kunna göra det som de borde göra så måste vi bygga möjligheter. Vi måste skapa lösningar. Vi måste se till att de sakerna som folk borde göra faktiskt är möjliga att göra. Och då är det väldigt tacksamt, ska jag säga, att jobba med mat. För där har vi massvis med möjligheter. Gå på den här festivalen. Se på alla fantastiska alternativ som finns idag. Gå till Hooked's food truck och käka vegansk tonfisk. Gå till Stockholm och käka vegansk färskost. Gå till Piece of Heaven och käka vegansk korv. Eller gå till El Taco Truck och käka god vegansk tacos. Oh, nu blir jag så hungrig igen. Ja, jag menar det. Det är väldigt tacksamt. Underbart. Det är väldigt tacksamt. Men vi måste göra det på alla områden. Och vi måste förstå att det vi bråkar med. Det är inte folk som är liksom säger, du, jag tror. För visst, det finns absolut klimatförnekare. Men de flesta är inte klimatförnekare. De är bara så här, jag pallar inte för jag måste lämna barnen på dagis. Och det enda sättet att ta oss in till dem tillräckligt snabbt. Det är att skapa möjligheter för dem att göra det.
Och där tror jag att näringslivet, inte minst, som festivaler, som min restaurang, som väldigt många av er säkert här representerar, vi har ett ansvar att skapa affärsmöjligheter, alltså skapa erbjudande, skapa tjänster för varje, alltså i stort sett allting som är ett problem idag, det är någon form av konsumtionsbaserad tjänst. Vi flyger, vi käkar dåligt kött, vi käkar, eller köper dåliga kläder. Men för varje sån konsumtionsbaserad tjänst eller produkt så finns det också en spegelsida utav den. Där du kan göra samma grej fast på ett bättre sätt. Tesla är väldigt krassa. De vet att det är så här, okej, men om vi skulle ge folk ett alternativ till bilar, då skulle det vara cyklar. Det är ett skitbra klimatsmart alternativ till cyklar. Problemet med det är att det löser inte folks liksom, anledning till att ha bil. Du kan inte stoppa liksom, 3 ungar, 5 par skidor och liksom, en hund på en lådcykel och åka upp till Sälen. Då säger man till folk, du får inte åka till Sälen och du måste ha tråkigt liv. Och krasst sett får du inte med dig folk på det. Det du kan få med dig, det är att göra exakt det i en snabb, snygg, sexig och jävligt frän elbil. Okej, det är inte lika bra som en cykel, men det är bättre än en snabb, snygg, sexig bensinbil. Det är ett steg på vägen. Och på samma sätt så kanske jag säger, ja, om vi skulle bara kunna käka bönor och liksom sallad. Go fucking ahead! Men folk vill inte ha bönor och sallad. De vill ha hamburgare, korv, kebab, pizza och husmanskost. Så tänker du antingen spendera då 30 år på att lära folk att käka bönor eller bara ge dem en god burgare. För mig är det väldigt enkelt. Applåd för Gustav. Jävligt gott helt enkelt. Jag lyssnade på dig i en podd och då sa du det målande. Det går liksom inte att trycka ner de här sakerna i halsen på folk. Utan man måste göra det så gott så att de öppnar munnen. Och jag tänker det är en bra metafor för klimatkommunikation i stort också. Jag hörde hur dalmålet kom där lite grann när du pratade om dina gamla vänner. Har du, apropå förra panelen, kanske inte i paritet med det, men någon form av hot och hat har du fått drabbat dig också? Alltså jag ska säga en sak man är väldigt förskonad mot som, alltså jag ska säga i paritet med de kvinnliga kollegor jag har som är matbloggare eller liknande, vad det nu kan vara. De får ju väldigt mycket mer skit eller frierier eller vad det nu kan vara liksom. Mm. Jag är väldigt förskonad. Däremot så märker jag att om du sticker ut hakan och har liksom åsikter så måste du vara beredd att försvara dem och också vara väldigt påläst. Jag har ju absolut hamnat i en hel drös debatter med bönder och vad det nu kan vara. Men då är det ju viktigt att förstå liksom att är det här en fiende, vilket oftast inte är, utan det är antingen en person som inte har samma information som du har annan information än vad du har. Så får man liksom diskutera och kanske ha ett öppet sinne och kanske lära sig någonting nytt. Toppen. Tack igen Gustav. Liten applåd och så ska vi ta upp våran tredje paneldeltagare. Och ni har ju mött henne förut. Och jag vet nog ingen som är så här aktiv och passionerad när det gäller klimat och hållbarhet som våra nästa paneldeltagare. Och för några år sedan började jag möta henne. Så fort det var någonting som handlade om hållbarhet så var hon där. Och det var ju helt fantastiskt. Och bara det handlade om planetens framtid eller något liknande, då var hon på plats. Och hon har varit generalsekreterare för Artister för miljön. Hon har grundat Nudging Sweden som vi hörde tidigare. Och varit ansvarig för Coops arbete mot matsvinn. Och idag arbetar du som talesperson för Too Good To Go. Med att hjälpa restauranger, kaféer, hotell och matbutiker att slänga mindre mat. Åsa Sandberg, stor applåd. Kära Fredrik, det där var ju ord som heter duga. Tack. Och det blir lite bilder också. Ja, det blir faktiskt lite bilder också. Jag tänkte som omväxlingsskull så kunde jag faktiskt dra på lite bilder. Jag ska inte vara långrandig heller utan vi ska ha ett panelsnack här också. Men det kändes lättare att visa lite grann. Jag jobbar med matsvinn, en av de stora globala frågorna kan man säga. Visste ni det här eller? Uppemot 40% av allting som produceras slängs. Det är så sjukt mycket mat som slängs i onödan. Och matsvinn det tappar in i alla 3 hållbarhetsprinciper kan man säga. Både miljö, där matsvinn faktiskt genererar uppemot 8-10% av växthusgasutsläppen. Och den sociala delen av matsvinn är faktiskt så att vi slänger sjukt mycket mat och samtidigt så går det nästan 900 miljoner människor hungriga. Det gör mig rent ut sagt förbannad. Och skulle vi liksom ta bort en fjärdedel av allt mat som vi slänger, då hade vi kunnat mätta de här människorna. Det är faktiskt sant. Och vi var inne på triljoner här förut. Det är samma sak här. Matsvinn genererar
sjukt mycket pengar som vi slänger i onödan. Närmare bestämt 1,2 triljoner dollar. Det är så många nollor så jag knappt kan räkna själv faktiskt. Och det här med att slänga mat, hörni. Hur många slänger mat? Ja, jag skulle säga att jag också gör det. Men jag vill inte. Jag vill inte. Jag försöker allt jag kan och inte slänga mat. Och saken är den att man kan ju tänka sig när man sitter hemma eller på restaurangen så här. Ja, men det är bara en liten tomat. Det är bara att slänga i soporna. Men den där tomaten har ju faktiskt liksom gått igenom hela den här resurskedjan. Det är land, det är gödsel, det är arbetskraft, det är el, det är transport. Ni fattar grejen. Så att så fort vi slänger så slänger vi alltihopa. Och det gäller all mat som vi faktiskt liksom slänger i soporna helt onödigt. Då slänger vi också hela resurskedjan bakom helt i onödan. Och här kommer några siffror som ju inte är så himla härliga att titta på faktiskt. Men en av tre fiskar hamnar faktiskt inte på våra tallrikar av de som fiskas upp. Och när vi pratar om resurser så ser det ut så här. En limpa bröd, 100 hinkar vatten. 54 hinkar vatten för ett kycklingbröst och en hink vatten för en tomat. Och igen, det är det där som går åt faktiskt när vi producerar och odlar det vi äter. Det här med de prickiga bananerna som blir lite bruna och det blir lite fruktflugor om man hivar dem i sopen. Jag gissar att några av er känner igen er. Man kan ju göra smoothies på dem, det gör säkert ni. Men där slösar man alltså samma mängd som en 10-minuters dusch. Och den här fick jag av min kollega. Den kändes helt sjuk faktiskt. När vi slänger 1 kilo kyckling så slösar vi tillräckligt med vatten för att hålla en person hydrerad i 5 år. Det är helt sjukt. Ja, det är sjukt. Jag vet, det är helt sjukt. Och då är det så här att jag jobbar ju med den här frågan för det här. Forskning har visat att ett minskat matsvinn faktiskt är lösning nummer ett för att faktiskt bromsa eller minska klimatförändringarna. Det här är ju då en källa som heter Project Drawdown som tittar på hållbarhetsåtgärder och har då satt matsvinn på nummer ett. Så det känns ju ganska bra att jobba med den för mig. Och hur gör jag det? Ja, men jag jobbar på Too Good To Go, precis som Fredrik sa. Och vi är världens största aktör, världens största maträddarapp ska jag säga. Så att jag räddade faktiskt lite mat i den här kassen här i Göteborg faktiskt. Det är alla möjliga, det är dels en måltid men sen fick jag med så här, jag fick med lite lök. Jag var och räddade på en matbutik och då är ju grejen så här, jag har fått ett helt liksom, nät här. Av lök. Och man kan ju titta på den och bara, men vad är felet med den här? Liksom. Ja, men då har det liksom börjat växa lite här på en av lökarna. Det är det som är felet med den här löken. Så då ska den slängas. Så att vi har en app som heter Too Good To Go som man kan då ladda ner. Den är gratis. Och där kan man då rädda mat, precis som Fredrik sa, från matbutiker, kaféer, restauranger, hotell etc. Och då kostar den bara en tredjedel och det är då mat som annars skulle ha slängts. Skitonödigt. Och vi jobbar med den här appen över hela Europa faktiskt, även i Sverige. Men vi gör inte bara det. Vi jobbar mot skolor, undervisar i skolor. Vi jobbar mot opinionsbildning och det finns ju massa lagar och regler och policy som gör det jäkligt stökigt. Och faktiskt gör att vi slänger en jäkla massa mat, bland annat. Den här titta, lukta, smaka, alltså bäst före, som är ju en bäst före datummärkning. Det är rekommendation. Det är inte så att man behöver slänga produkter vars datum har passerat bäst före datumet. Här gäller det att titta, lukta, smaka. För produkter är ofta kännliga mycket långt efter. Och den har ju liksom bara funnits i ungefär 40 år, den här märkningen. Så vad gjorde vi innan? Ja, då tittade, luktade och smakade vi. Men nu har vi liksom, jag vet inte vad vi har gjort. Vi har bara, vi skiter i det helt enkelt. Så att vi lanserade den här märkningen som är ofta bra efter titta, lukta, smaka på produkter runt om i hela Europa för att just hjälpa människor att komma ihåg att de faktiskt har sinnen. Sen finns det ju skillnad då, sista förbrukningsdatum, den ska man inte gå över. Men bäst före datum är på majoriteten av produkterna. Så sånt jobbar vi med.
Och slutligen så vill jag ju naturligtvis bara visa hur det ser ut här. Vi började 2016. Då räddade vi vår första sån här kasse på den här appen. Och det är liksom en överraskningskasse. För matställena vet ju bara att de får över mat. Men de vet inte vad. Så de lägger ner allt i en kasse och så får ni köpa julklapp och överraskningskasse. Så från den första kassen 2016 så har vi räddat 154 miljoner kassar från att hamna i sopen, kan man säga. Så att, ja, men matsvinn, stor fråga, viktig fråga. Och grejen är så här, hörni. Vi alla äter. Det är därför ni räcker upp handen en del av er, liksom, för att man slänger mat. Och det är ju för att vi alla måste äta, annars så frankly dör vi ju. Så vi alla liksom någonstans adderar till det här allihop. Vi alla påverkas av det och vi alla är en del av det. Så därför kan vi också alla göra någonting åt det. Sluta slänga den lilla tomaten som ni kanske har på tallriken. Spara den till morgondagens frukost istället. Tack Åsa och tack för att ni har räddat så mycket mat. En liten så här begreppsförvirring, förutom det här med bäst före och bör förbrukas innan, ni är också så här, matavfall, matsvinn. Ska vi ta det en gång för alla? Ja, men just det. Ja, det kan vi absolut göra. Det kom ju nya siffror då från Naturvårdsverket om det här med matavfall, matsvinn. Så där. De senaste siffrorna säger att vi slänger i Sverige 635 000 ton i hushållen matavfall. Och det räknade jag ut lite käckt. Det är 181 000 bussar. Faktiskt samma mängd. Och vad betyder det då egentligen? Ja, men matavfall och matsvinn. Man kan liksom säga att oundvikligt matavfall, ja, men det är ben, ni vet, skal etc. sådant som man slänger ändå. Men så finns det något som man kallar för onödigt matavfall, som ofta då kallas för matsvinn. Och det är sånt som liksom har odlats för att vi ska äta det. Men av olika anledningar, såsom lathet, dålig planering etc. hamnar på soptippen eller i våra sopor. Och i Sverige ser det ut som så att vi slänger 35 kilo per person och år. Oj. Och vi är faktiskt värst. Alltså hushållen är värst. Det tror man kanske inte. Men där slängs det mesta. Nej. Toppen. Tack Åsa igen. Och nu tänker jag att vi ska få till en liten panel här. Så nu får vi ta den här stolen. Ja. Och så kommer ni lite i mitten här. Så där. Hörrni, jag tänkte på någonting. Ni är ju allihopa väldigt bra på det här med att inte göra så mycket pekpinnar och skuld i de här frågorna. Lite skuld kanske, men ni vänder på det till någonting positivt. Man kan faktiskt spara pengar, man kan spara miljö om man tar hand om sitt matavfall. Det kan vara jävligt gott att äta vegetariskt. Olga, jag tänkte börja med dig. Varför känner du att det ändå är viktigt att liksom trycka på det positiva med omställningen? För den är ju svår och komplex som du sa. Och hur jobbar du med det? Hur tänker du med det i kommunikation? Nej, men alltså när det kommer till mat så tycker inte jag att det är svårt. För jag tycker att den här massproducerade maten som är hårt processad och lågkvalitativ är äcklig. Jag tycker inte den smakar gott. Så där kommer det väldigt naturligt. Jag är uppvuxen i ett hem. Jag kommer från Finland. Skogsfamilj och så här, man äter mat som kommer från friska landskap. Så jag skulle snarare säga att så här, problemet där är väl att det idag är en så här, vem har råd och kunskap om att få tag på den här maten. Det är väldigt svårt att hitta den. Så här, jag köper ju inte mat från de här superbad marketsarna utan har en ekolåda som kommer med råvaror och har min kötthandlare och så vidare. Så där skulle jag snarare säga så här, jag tycker att det är... Jag är inget för det här kvantitetsmatsamhället utan jag slänger inte mat på grund av att jag inte slänger smak. Alltså jag skulle aldrig slänga en av de här fantastiska råvarorna som smakar så jävla gott. Så jag älskar ju god mat. Så enkelt är det för mig i alla fall. Och sen så också när man pratar om den här med ja, men det, att hur vi ska leva på ett annat sätt så... Egentligen handlar det inte om att vi egentligen ska bara stå över massa saker utan det handlar bara om att vi ska göra saker på ett annat sätt som är faktiskt ett mer attraktivt sätt. Som jag kom från Italien igår med tåg, jag har varit där i 3 veckor. Ja, det var en lång tågresa och det finns förbättringar tåg kan göra men så här, jag var i Italien. Jag åkte på min semester och var där och det är inte så att jag inte åkte på semester utan mitt liv är... Helt fantastiskt. Alltså mitt liv, jag vill inte byta liv med någon för jag äter den bästa maten och gör de roligaste sakerna. Och det är inget så här liv som handlar om att göra massa uppoffringar utan det är bara om att göra på ett annat sätt och ett sätt som jag tycker är mycket mer attraktivt. Mm. Så mer kvalitet istället för kvantitet, det är inte så dåligt. Och inte så mycket pengapsykos. Ja. Och jävligt gott, det ligger ju i det, eller hur? Det är så här, inte så här, du måste sluta äta kött, du är ondskefull, utan det kan bli jävligt gott att äta mer. Absolut. Det säger ju sig självt att folk vill inte bli tvingade till någonting.
det vill inte, det kommer aldrig funka. Utan du måste inspirera. Jag brukar säga att det är tre delar som behövs. Du måste inspirera, du måste utbilda och så måste du tillgängliggöra. För många tror inte ens att växtbaserad eller vad ska man säga, svinnsmart mat är möjlig. De har aldrig varit med om det. På samma sätt som folk har inte varit med om att resa hållbart. De kan inte föreställa sig någonting annat. Så det är otroligt viktigt att vi visar de alternativ som finns. Titta, jag åkte till Italien. Det var helt okej. Liksom, innan folk varit med om det, sett det, så är det såklart att det är väldigt, väldigt svårt att se det. Mm. Så det är nummer ett. Alltså, där är till exempel sådana här festivaler jätteviktiga. Att vi ser till att skapa allmänna ytor, allmänna ställen där du exponeras för positiva alternativ. Att vi marknadsför tågresor ner till Italien. Att vi influencerbloggar om tågresor ner till Italien. Mm. Att vi liksom inte ser det som det sämre liksom sunkiga alternativet, utan att vi glammar till det lite. Alltså om vi ska ta... Ja, men... Alltså first class genom franska Alper eller där Schweiz-Alperna, det är wow. Det är underbart. Man skapar bra, då skriver man bra. Ja. Ja. Men det är värt alla problem med att boka biljetter om man har två gluffarkort i Frankrike. Men Tesla är ju ett sånt exempel. Alltså hur de var så här, okej, men om du köper en elbil, köp en Nissan Prius då. Liksom. Den är liten, den är på el, den är billig, det går bra. Ja. Och folk säger, nej, skittråkigt. Okej, men vet du vad? Köp en, vår bil går 1-100 eller 0-100 på 1,9 sekunder. Då kommer liksom folk och säger, jag vill ha den där bilen. Mm. Vet du vad, den råkar vara eldriven. Det är inte det som är grejen. Jag vill ha 1,9. Jag vill ha den grejen. Jag vill ha high tech. Jag vill att den kör själv. Mm. Så att vi måste våga göra de hållbara alternativen sexiga. Ja. Det är också... Och egentligen är det att cykla det mest sexiga man kan göra överhuvudtaget. Ja, men det är också lite så här. Alltså, för man får också vara jävligt krass att de flesta människorna är inte smålga. Nej. De flesta människorna kommer inte köpa en jävla ekolåda. Nej. Det är bara så där. Så då måste vi se, hur gör vi alternativen tillgängliga, bra, och det dåliga alternativet kanske bara bort med skiten. Jag tänker, nu får du en publikfråga istället, Åsa. Oho! För jag känner att du redan har visat att det är viktigt att liksom vända det till någonting positivt. Om vi skulle kompostera, är det lika bra som att minska matsvinnet? Ja, men så här, jag möter ganska ofta företag som säger så här, men vi har ju kompost liksom, så att vi är ju ändå klappa axeln duktiga. Och jag menar, det är ju klart att det är bättre än att liksom bara förbränna alltihop liksom på något sätt. Men det är ju ändå, eller vi skickade biogas till exempel. Men alla de här resurserna som jag visade här bakom, så här, det är ju inte så att de har lagts in i den här livsmedelskedjan för att det ska hamna på en kompost. Så är det ju. Det ska ju hamna, maten ska hamna där den hör hemma. Så att jag skulle säga att alltså ett minskat matsvinn är definitivt det som vi måste jobba mot, istället för att känna att så här, om en kompost är ändå, det är ändå good enough. För det är det inte. Bra, tack. Jag tänkte på det, Martin Hultman från Chalmers var ju här och pratade om maskulinitet och sånt. Och jag måste bara dela med mig av en liten historia om vad som hände i min familj när jag var typ 11. Och min progressiva stora syster kom hem och sa, vi måste äta vegetariskt. Och hon fick hela familjen gå med på det här och då började jag grina. Vad är det för fel på oss män och hur ska vi komma runt det här, Gustav? Vi pratade lite om det, eller jag pratade om det tidigare, med det här med köttnormen. Att köttnormen säger att mat är kött och kött är mat. Men det den också säger, det är att normal mat innehåller kött. Normal mat innehåller kött. Då blir också den efterföljande idén att kött, eller mat utan kött, den är onormal. Den är annorlunda. Det är någonting annat. Och det här är någonting som inte minst kockar hamnar väldigt ofta i. Att om du tittar på liksom de stora upplyfta kockarna som lagar växtbaserat, då lagar de grönsaker. Uteslutande. Gå till rutabaga. Du får grönsaker med ost på. Gå till fotografiska. Du får snajdiga grönsaker med ost på. Mm. Du får inte husmanskost. Du får inte vanlig mat. För det är det, vanlig mat, utifrån det här sättet att tänka på, som vi inte ens tänker på att vi tänker på, det innehåller kött. Så ska vi laga vanlig mat, då måste vi ha kött och mejerier. Och du måste komma ihåg här att även flexitarianer, jag träffar jättemycket flexitarianer, det är folk som inte äter mycket vego men inte bara vego. De är så här, ja men om jag ska käka vego, då vill jag ha något nytt och fräscht. Alltså, ska jag käka köttbullar, då käkar jag väl köttbullar den gången jag äter kött. Okej. Men precis där tappar du de här snubbarna. Ja. De som inte är så jävla intresserade av nytt och fräscht. För ärligt talat, om ni bara skulle vara helt ärliga mot er själva, hur ofta äter ni nytt och fräscht? Kanske
20% utav måltiderna i veckan. De andra 80% är trygga och bekanta. Och köttnormen säger att tryggt och bekant innehåller kött. Yes. Och det är det vi måste utmana. Så de männen måste bara kunna lita på att de får förbli de är. Som de är, fast utan kött. Jag har förändrats rätt mycket, kan jag säga. Det är 40 år sedan jag började grina. Och då var kanske inte den vegetariska maten så himla bra. Jag ville bara ta det som en liten familjeanekdot. Det är viktigt. Det är otroligt viktigt. Olga, och sen så Åsa, och sen så. Väl, tiden går jättefort. Okay. Jag sa ju att de var jättebra på att prata, att de hade så mycket intressant. Olga? Ja. Jag måste säga att jag är lite emot det här med att man ska prata om veganskt och vegetarianskt och så vidare. För vi har hamnat... Vi lever i ett väldigt polariserat samhälle och vi skapar de här grupperna mot varandra. Och ibland när man säger att någonting är veganskt, då kommer någon bara stänga öronen och inte käka eller äta det. Och istället tycker jag att vi ska prata om liksom så här... Fast det är en tomat kan ju vara en fantastisk tomat som kommer från friska jordar och bra ekosystem. Eller så är en pisstomat ifrån något växthus någonstans ifrån. Så här, istället borde vi prata om så här, kvaliteten på mat och var den kommer ifrån. Mådde jorden bra? Mådde ekosystemet bra? Mådde producenten bra? Istället för att bara prata om det veganskt eller vegetarianskt. Mm. Och liksom, för vi fick en kommentar om att vi skulle kommentera någonting här på området. Eller så här, om det här med festivaler. Och så här, jag tycker det här med vilka man väljer som partners. Jag såg att Way Out West har valt Coca-Cola som en partner. Det kanske inte är så jävla hållbart om man ska kolla så egentligen. För så här, ja, nu Coca-Cola, de använder vatten från byar i Mexiko där de inte har grundvatten kvar. Det leder till humanitära kriser. Så ha lite integritet som eventskapare och välj partners med omsorg skulle jag säga väldigt viktigt. Ja, förlåt, nu blir det en avsnitt. Åsa? Det är lugnt. Ja, men bra. Men jag tänker också lite på det som du sa. Jag mötte en person häromdagen som var så här, ja, men jag har varit väldigt inspirerad av att liksom, äta vegansk kost. Jag skulle verkligen gärna vilja göra det. Men jag kan liksom inte... Jag känner att jag liksom inte kan avstå ost. Och då tänker jag så här, ja, men ät allt annat veganskt, ja, då och ät ost. Lite ost när du vill. Du behöver inte bli expert bara för att jag liksom har urmycket tips om hur ni skulle kunna minska matsvinnet hemma, så behöver man inte göra alla de tipsen liksom. Det handlar ju om att ta ett aktivt beslut som handlar om så här: okej, jag och min familj eller i mitt boende eller i mitt hem eller vad sjutton som helst, jag vill minska mitt matsvinn, och hur ska jag göra det? Ja, men då kanske jag ska göra 1-2 actions hemma, inte 22 liksom. Nej. Utan kanske 1-2. Jag kanske ska äta veganskt förutom just de... Jag checkar på lunchen då när någon annan lagar det. Precis. Till exempel, eller checkar du till liksom ibland. Ja. För jag håller helt med. Alltså den här idén om att vi måste vara allt eller inget. Att så här, jag till exempel, jag står för att jag flyger. Jag flyger, jag tar det. Okej. Okay. Och då skulle många säga, okej, okay, det här är ogiltigt förklarat. Han säger totalt som någon som får uttala sig om liksom hållbarhet. Och jag bara så här, men vad är det för fel på dig? Måste jag vara en Buddha för att få öppna munnen och säga att det finns saker jag kan göra? I sådana fall så här, sorry, ingen av er får öppna munnen. För jag gissar att ni handlar på H&M. Det kanske inte är. Du kanske inte handlar på H&M, men du kanske käkar kött. Ja, då får inte du öppna munnen. Och när vi hamnar där så hamnar vi direkt farligt och fel och blir elitistiska och vi pratar inte språk och hittar inte lösningar som funkar för den stora massan. För det är det vi måste säga. Det spelar ingen roll om du är perfekt. Det spelar faktiskt ingen roll. Så ut med allt eller inget mentaliteten. Ja, verkligen. Hörrni, vi kommer snart behöva sluta och det kommer en publikfråga som är så här, men okej. Event och evenemangsbranschen, hur ska de kunna ta till sig det här? Kort från er allihopa, så blir det kanske avslutning eller så får ni en till sen. Hur tycker de sköter sig här? Gör de det bra? Alltså, hur är andra festivaler? Vad kan de göra mer? Nej, men det är ju magiskt hur de sköter sig. Herregud, det är ju verkligen vi ska vara så stolta att vi har Way Out West här i Sverige. Det är ju, de gör ett fantastiskt jobb. Och det går alltid att göra mer, precis som Olga är inne på. Och tittar man på mat och matsvinn till exempel, så är ju festival det liksom någonstans här. Alla som någonstans har mat eller säljer mat på någonstans, där finns det svinn. Och där finns det ett jobb att göra. Så att jag ser fram emot ett ytterligare samarbete med Way Out West liksom framåt, kanske nästa år, för att verkligen titta på hur minskar vi matsvinnet på festivalen och vilken mat serveras. Alltså att artister också kan ställa krav gentemot arrangörer. Det ska vara närproducerat till exempel, eller ekologiskt, eller det ska inte finnas något svinn. Så att där finns ett jobb att göra också. Mm. Olga, en kort. Ja.
välja partners med omsorg och inte bara alltså, så här, bra med processade vegoprodukter, absolut. Men det hade också varit kul att se lite råvaror. Jag älskar processade vegoprodukter. Det hade varit bra att se lite så här, råvaror från regionen som jag arbetade på ett sätt som gynnar ekosystemen och ha de bönderna och restaurangerna här som serverar den maten. Ja. Gustav, superkort. Dels tycker jag att sluta inte, stanna inte, kör veganskt, gå all in. Och det handlar inte om att det ska vara veganskt, det handlar om att det är bättre att också utesluta mjölken. Det tycker jag. Och det andra är, sprid exemplet vidare. Jag vill se växtbaserat på Sweden Rock, inte bara någon jävla hipsterfestival. Liksom in där det gör ont, in där folk säger att det inte går. Jag älskar motkonflikter. Utmana liksom normen. Om någon säger du kommer aldrig få en biker och käka växtbaserat, jag säger game fucking on. Det är vad jag säger. Vi kommer behöva sluta. Jag har lovat er att ni ska få varsin 10 sekunders avslutning, ett medskick, förutom det här till evenemangsbranschen. Om vi säger så här, de som sitter här, det är många från evenemangsbranschen, men det är andra människor också. Vad är det viktigaste de som individer kan göra för att bidra positivt till den hållbara matrevolutionen och zero waste? Och nu är det verkligen bara en mening. Och ni får komma ihåg sen också att bidra med era bästa tips på via slido.com. Åsa, du får börja. Du får 10 sekunder från mig nu. Herregud. Alltså, mitt bästa tips till er allihopa här inne. Ni alla äter. Ta ett aktivt beslut att minska ert svinn och gå hem imorgon och säg 2 actions. Hur gör jag för att minska matsvinnet hemma? Ja. Olga. Jag skulle säga ring högsta politikern och gå bara till restauranger och mellanhänder som jobbar med bra producenter. Augusta. Utmana köttnormen. Punkt. Punkt. Stort tack ska ni ha. Vi ger dem en omgång applåder till och vi skulle kunna fortsätta hur länge som helst tror jag. Tack.